42-30 otta, eller 42-53. Max bygger en rektangulär altan som ni ser här nu. Jag har klistrat in, eller ritat kanske. Han mäter sidorna och diagonalen. Måtten är 4,29. Jag tar den kortaste så att det blir bättre. 4,6. Kanske det blir för mycket. 60. Så det. Och sen diagonalen då. 6,25. Lyckades Max få en perfekt rätt vinkel? Det är den som vi ska fråga oss. Är det här 90 grader? Det var den. Han vill ha den, därför är det rektangulär ju. Då pratar vi om meter här. Så har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2. Och där är B upphöjt till 2. Så C är 6,25, det största. Och sen, det spelar ingen roll här nu. Så 4,60 upphöjt till 2 och där är med 4,25 upphöjt till 2. Om jag räknar den här, 6,25 i kvadrat, så fick jag 39,0625. Är lika med 4,6 i kvadrat, 21,16, och därmed 4,25 i kvadrat, så är det 18,0625. Så var det 39, det var en fråga, det var en fråga här, det var en fråga fortfarande där, 39,0625. Så har vi 4,6 i kvadrat och därmed 4,25 i kvadrat. Så det blir lättare. 39,2225. Svaret är nej. Det är inte 90. Det är inte rektangel. Varför det? Därför den sida är inte lika med den sida. De ska vara lika för att bli 90 den här.